gratis psykolog. Så, och det är först att man tittar på filmen och sen finns det ett formulär här man kan fylla i. Och sen så är det bara att knacka mig på axeln och ge mig hjälp och om ni vill tala ut. Välkommen. Så nu får ni ta allt som jag har att erbjuda här. Så nu börjar resan. Om du kollar här bak så är jag rätt tunn och hårig här. Så jag är lite rädd för att bli skallig sen. Min farmor, hon är jättetunn och hårig och det är min mamma också. Så jag tror jag kommer få jättetunt hår sen. Ibland tycker jag om min hjärna. Men kapa av min hjärna för jag orkar inte tänka så himla mycket. Och jag kan bli så jävla trött på hur jag håller på att analysera hela tiden. Så jag vill bara kapa av huvudet och byta ut mot en glad tjej. Så tycker jag inte om den här. Jag har fått såna här... Jag börjar få såna här grejer på ansiktet. Det är så här, min mamma sa en gång att när du blir 25 så kommer det bara fallera. Här har jag en tjej sa till mig en gång att jag skulle operera bort den. Men jag gjorde aldrig det. Jag bryr mig faktiskt mer om den. Den är så ful. Det känns som att det kommer växa ut hår och så sen. Så jag kollar på den varje morgon när jag tittar med spegeln. Så. Och sen några gula ögonfransar. Det gillar jag inte heller. Så måste ha mascara varje dag. Men jag tycker faktiskt om mitt ansikte. Så jag tycker om mina kinder. Ögonfärgen är väl okej. Ett litet ansikte, det tycker jag om. Det är lite så här gulligt kan jag tycka faktiskt. Själv. Så det tycker jag om också. Ja, i alla fall. Ja, det gillade jag. Och så sen då. Så. Jag har rätt lång hals. Alltså jag har lite sluttande axlar. Madonna, hon hade också sluttande axlar. Om hon har det så kan jag också ha det. Jag fortsätter då neråt. Jag tycker väldigt mycket om mina armar. Formen och händerna. De är lite rynkiga så. Men det gör inte så mycket. Jag tycker om mina naglar. De är snygga, men jävligt snygga. Kolla här. När jag gör så här. När jag skrattar. Ser ni under ögonen? Ibland tycker jag om mina bröst. Jag skulle vilja att de var lite så här fylligare. Lite mer form så att det var så smalt. När jag hade mycket mer komplex förut. Nu kan jag tycka att det är okej då. Ja, men just nu tycker jag faktiskt om dem. Ja, jag gillar det här. Magen och naven och ryggen. Tycker jag är helt okej. Jag gillar det. Men det är faktiskt en sak som är... som jag har haft väldigt mycket komplex för. Och det är min rumpa. Jag tar av mig. Jag har en jätteplatt och ful rumpa. Det är ingen form. Den kommer bli som min mammas rumpa. Min är likadan då. Och det tycker jag, det tittar jag liksom när jag går förbi och ingen ser. Så kollar jag alltid om hur min rumpa ser ut sådär. Jaha, ja, i de här byxorna så ser det okej. Ibland tycker jag att jag har ingen rumpa alls och det tycker jag är skitjobbigt. Ja, jag är ju rätt så gul-rosa färgad i hyn och bryr mig inte så mycket om det. Jag hörde någon gång att jag hade för kraftiga vader. Att de är liksom för kraftiga och för muskulösa. Nu är de inte det, men de var det. Och jag är faktiskt nöjd med mina ben. De är lite lila just nu. De är håriga också, men det faktiskt gör inte så mycket. Jag har inte så mycket hår på kroppen. Det är rätt skönt. De är rätt ljusa, mina hårstrån. Jag har så här lite plattfot också. Jag hade gärna haft så här snygga fötter. Så här mjuka bebisfötter. Men det har jag inte. Jag är rätt så bra. Jag är rätt verbal. Så jag kan prata och ha kul och så. Det är bra. Påhittig. Och rätt rolig ibland. Ja. Så är det. Och så har jag ful profil också.
Gud vare i mitt huvud och i mina tankar. Gud vare i mina ögon och i mitt seende. Gud vare i min mun och i mitt tal. Gud vare i min tunga och i min smak. Gud vare i mina läppar och i min hälsning. Gud vare i min näsa och i min lukt, inandning. Gud vare i mina öron och i min hörsel. Gud vare i min nacke och i min ödmjukhet. Gud vare i mina skuldror och i min hållning. Gud vare i min rygg och i mitt stående. Gud vare i mina armar och i mitt givande, tagande. Gud vare i mina händer och i mitt arbete. Gud vare i mina ben och i min gång. Gud vare i mina fötter och i mina steg. Gud vare i mina leder och i min samvaro. Gud vare i min mage och mina känslor. Gud vare i mina inälvor och i mitt förlåtande. Gud vare i mina höfter och i min älskog. Gud vare i mina lungor och i min andning. Gud vare i mitt hjärta och i min kärlek. Gud vare i min hud och i min beröring. Gud vare i mitt kött och i min smärta, längtan. Gud vare i mitt blod och i mitt liv. Gud vare i min benstomme och i min död. Gud vare i mitt slut och i min uppståndelse. All of me, why not take all of me? Can't you see that I'm no good without you? Take my arms, I won't lose them. Take my lips, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes to cry, and I know that I am no good without you. You took part that once was my heart, so why not take all of